Okej, Pa. Det blev förlust mot Gävle med 3-0. Du kom in i andra halvlek och rörde om en hel del i grytan och hade stolpskott, lite chanser annars också. Kändes det bra att spela? Det kändes ju bra när man kom in. Man var ju varm redan när man kom in. Och så, ja, det gick med lite mer flyt så kanske man gör de här alla tre chanser. Alltså mål på alla tre chanser. Vad är det som gör att du fick såna fina lägen då? Är det löpningarna eller? Ja, jag fick ju direktioner och köra mycket djupledsspel och sådär. Inga djupled, ja. Börjar du liksom hitta rätt i Giffarna nu efter en halv säsong i fjol i Superettan och nu då träningsläger och en bra försäsong? Ja, det tycker jag. Jag kommer mycket bra in i gruppen och allting, så det känns bra att spela. Man hittar ju, eller alla vet ju hur jag spelar och så känner jag till hur de spelar. Det känns mycket bra. Trivs du bäst i anfallet eller är det kanten som passar bäst? Kant är det jag gillar mest, men jag spelar det gärna. Tack så mycket, Pa. Nice.